Så det där är ju någonting som man har tänkt på väldigt, väldigt mycket. Och någonting som jag också personligen, eller liksom ett område som man har studerat närmare på en teoretisk nivå också. Men ja, det är väldigt tråkigt kan jag tycka på ett sätt. Samtidigt som, ja, jag vet inte. Men som vi har sagt tidigare, det här med homosocialitet gör ju inga undantag bara för att det gäller musik. Nej. Utan jag menar, det är ingen, kanske inte någon, alltså vi har inte sagt att vi bara ska vara tjejer som spelar, utan det bara blev så. Men det brukar ju vara så nästan jämt. Om jag säger så här, ska man kvotera in tjejer på en sån här festival så att det blir 50-50? Återigen en jättesvår fråga, för att på ett sätt ja och på ett sätt inte, för att jag ställer mig inte på scen i egenskap av mitt kön, utan jag står ju där för att vi är ett jäkligt bra band. Jag skulle inte vilja veta att vi hade blivit hittagna bara för att man var tjej. Så att det är ju, ja, det är jättesvårt också. Samtidigt så vet, det är ju typ så man kommer åt det nästan, känns det som, om man ska göra någonting relativt snabbt, men Jag tror man måste börja på en nivå liksom längre bort. Det måste börja med att man peppar tjejer att börja spela musik i yngre ålder. Det skulle kännas jättedumt att ta hit en massa band nu som kanske inte alls är redo för en sån här festival och som inte har ett material som håller. Då blir det bara, det blir ju bara pinsamt. Då står man där och är en pinsam tjej som inte kan spela. Alltså faller man in i den bilden. Så det vore ju, man måste peppa tjejer från början. Det är därför det är så himla bra med så här popläger som Popkollo som Marit Bergman har startat här i Hultsfred och som nu har spridit sig i hela landet. Det är fantastiskt tycker jag, för att peppa just unga tjejer och börja spela mer musik. Så att det är verkligen ett bra initiativ. Tror ni att det här kommer fixa till sig någon gång? Ja, jag vet inte, jag är tveksam. Nej. Jag tror inte heller det. Det är ju som att prata om jämställdhet i, kommer liksom, vi att få slut på världssvälten, alla krig, kommer vi liksom fixa jämställdheten? Ja, alltså jag tror på mer jämställd samhälle. Man måste ju jobba för det. Det gör jag absolut, men alltså det kommer ta himla mycket tid. Och det krävs alltså att många jobbar för det, och det krävs att man blir medveten om det också. Öppna ögonen och se. Det är det. Återigen, jag menar, alla de här frågorna är så svåra för att jag personligen kanske inte bara, jag lyssnar ju inte bara på kvinnliga artister överhuvudtaget liksom, så att ja, jag vet inte.